Orzechowie. I am very honored to explain to you that the new Swedish government is going to pursue a feminist foreign policy. Solidaritet. Jag har nog en väldigt stark övertygelse kring hur jag tycker att det måste omsättas i politisk handling. Och då måste man få vara lov att ta konsekvenserna av det. Politiken i Saudiarabien är långt ifrån någon feministisk politik. Man kan inte använda något annat ord än en diktatur. Utrikesminister Margot Wallströms tal inför Arabförbundet stoppats av Saudi. De ställer sig 57 stater, nästan hela den muslimska världen, bakom kritiken mot utrikesminister Margot Wallströms uttalande. Margot Wallström har blivit indragen i skandalen när hon anklagas att gå förbi bostadskön. Det blir utomrättsliga avrättningar. I think what the Swedish foreign minister said is outrageous. Ja, så det är klart att det nöter på en, men det är ju sånt som... Det har ju varit extremt högt tempo, får man säga också. Där var det. Rent personligt så är det en ensamhet i allt detta. Och det kan ju ibland överfalla en. Man kan vara på något hotellrum någonstans och så en kväll och bara tänka så här, vad gör jag? Eller alltså, känna sig väldigt utkastad någonstans. Sweden 134. Hej, hej! Har du sett vad vilken fantastisk grej vi har gjort i New York? Rocketman is on a suicide mission for himself. None other than Trump himself is on a suicide mission. Ever tried women? Försök. Låt kvinnorna få prova om de skulle kunna lösa den här konflikten.